Hej allesammans och välkomna till dagens video. Idag ska vi testa hela Natasha Denonas nya kollektion som heter Smoke in Vision. Och det är bland annat den här helt perfekta minipaletten med svart till vitt mer eller mindre. Jag har tre stycken Work and Set Cream Eyeliners som alltså är eyeliners i en liten pott. Sedan har jag lite blandad mix, men jag har en pensel, deras Draw and Diffuse Eyeliner Brush. Jag har också tre av deras senaste släpp, som det givetvis allt där är, men deras nyaste produkter man säger, som är Macro Tech Eye Crayons. Helt enkelt kajalpennor med gel som sen torkar ner. Och det sista som jag har idag är Micro Blade Liquid Liner. Och vi ska testa så mycket som vi bara hinner i den här videon. Så låt oss inte dra ut på det här mer, utan vi hoppar direkt in och börjar med ett stort, svart, sotigt, smoky eye. Först och främst ska vi ha lite ögonskuggsbas, och är det någon ögonskuggsbas utöver Piloe som jag verkligen tycker om, så är det Natasha Denonas ögonskuggsbas. Jag har den här i, den heter bara Eyeshadow Base, och jag har den i 01 Light. Det är en väldigt, väldigt tunn och rinnig färgad ögonskuggsprimer. Jag tycker att den här är kanoners, verkligen. Alltså den är så himla bra och så himla tunn. Det enda negativa då som med Natasha Denona punkt är ju att det är, den är ganska dyr. Så jag jobbar in den här över hela mitt lock innan vi ska lägga lite ögonskugga. Det är en solklar favorit. Innan vi går in med ögonskuggsbasen så tänker jag att jag ska lägga ner en liten bas för det här svarta, smokiga, sotiga, vad man nu ska kalla det, sotningen som vi ska göra. Så jag kommer ta deras Work and Set Cream Eyeliner ifrån Natasha Denona. Det här är då Black Noir. Jag kan inte prata franska ens för att rädda mitt eget liv. Alltså jag älskar tekniskt sett, eller vanligtvis, gel eyeliners. Men jag använder väldigt lite svart numera. Så det blir inte så jätteofta att jag använder den, men vi kommer definitivt gröpa ur den här lilla busen idag. Så det första jag kommer göra är att ta en Medium Sweeper ifrån Sigma och stoppa i penseln här. Det här är alltså en produkt som kommer agera lite som en bas för sotningen. Jag ser till att komma ner hela vägen ner vid franslinjen. Oj vad svart. Typiskt med gel eyeliners så måste man jobba ganska fort, men den ser ganska krämig ut. Så jag tror att den här kanske kommer att hålla upp ganska bra. Jag plackar på den på kant. Här får man jobba då också ett öga i taget. Och sen så drar jag kanterna lite grann så att det inte blir en för hård kant. Oh, jag vet att ni är extremt många som gillar ett svart sotat öga. Så jag hoppas att ni även kommer tycka om den här. För den här är ju som sagt väldigt, väldigt svart. Men jag tror att det är en typ av svart ögonskuggspalett som blir perfekt. Och Natasha Denonas svarta ögonskugga, alltså den matta svarta, ska vara känd för att vara den ultimata svarta. Okej, det jag kan säga om eyelinern hittills är att den är galet svart. Alltså den är löjligt pigmenterad, vilket jag tycker känns helt fantastiskt bra. För den är verkligen, ja, jag behöver inte kämpa för att bygga upp den. Snarare så får jag tona ner lite så att jag inte blir svart som över hela locket. För det är väldigt lätt, tycker jag, att man får ett klassiskt sotat öga, du vet, det här överallt, ganska slarvigt påslängt rocker vibe, och det är asnice. Men vi ska få någonting lite mer strukturerat som våran första look i den här videon. Någonting som jag också kan tycka är värt att notera är att ni ska se till att ni storar era gel eyeliners gärna helt tillsluta och upp och ner. Även om inte märkena i sig rekommenderar det, så är det en bra teknik för att hålla dem fuktiga rakt igenom, så att de inte ska torka till exempel i botten eller i locket. Något som jag också direkt märker är att den, när den bländar ut, så bländar den inte ut i blått eller brunt, utan den bländar ut i grått. Alltså att den blir ordentligt, ordentligt svart. Och det är riktigt nice. Sen ska vi då för första gången hoppa in i lilla paletten. Det här är alltså Natasha Denonas Mini Exenon, nej jag tror inte man säger så, men det spelar ingen roll, palette. 5 Pan Eyeshadow Palette. Och den här är ju verkligen så fantastiskt fin. Jag älskar formatet som de har gjort de här i. Jag kommer använda lite mindre blending brush än vad jag brukar. Det här är Flares 303. Sen kommer jag direkt börja med den svarta. Och mätta precis här på locket, där locket rör sig som mest, kommer jag att mätta med svart ögonskugga. Åh! Oh,
Alltså de här är så himla svarta. Alltså det finns så mycket, om ni bara visste, så mycket dåliga svarta ögonskuggor där ute. Det måste vara den typen av ögonskugga som är oftast, alltså mer ofta än inte, helt värdelösa. Sen ser jag till att blända upp den, men inte för långt, för jag vill blända in den här mörkare gråa längst upp, men alltså wow. Okej att den här nu då ligger på gel eyeliner, men holy smoke. Så det skulle jag också säga, om ni ska göra en svart bas, eller en, alltså en svart sotning och så, se till att det ligger en svart gel liner eller ögonskuggsbas, för det finns svarta sådana nu, eller en kajal under, för att det är galet effektivt. Sen bländar jag in, när jag liksom har tagit bort lite på penseln så att det inte är så mycket färg, så bländar jag uppåt så att det blir mjukheten i det. Jag har hört att den svarta inte swatchar så fint, och det har jag inte gjort än. Ni har säkert fått se swatches redan, det har inte jag gjort än när jag spelar in det här, och det ser jättebra ut. Nu kommer jag gå in med den mörkare gråa som är näst längst ut på en stor fluffig pensel, just den här är från Morphe, och lägger den allra längst upp över den här så att vi sotar ut den. Och det är så himla viktigt, hörni, att ni är försiktiga när ni håller på med svart. Om ni inte vill ha den här rockermässig klassiska sotningen, då är det väl bara att köra på då. Men jag vill ha den här lite mer sophisticated svarta sotningen. För en svart sotning kan verkligen vara otroligt klassisk och tidlös. Gud, den här, kolla vad den här bländar ut som en dröm, eller? Holy smokes. Alltså jag hoppas, för jag har ändå zoomat in ganska mycket idag, att ni ser hur fantastiskt fin den här har bländat. Från det mörkaste där gelet sitter, upp till sotningen emellan och uppåt. Oh my god, it looks really good. Nu ska vi till den delen som jag har sett mest fram emot, och det är den här silvriga. Natasha Denona gör helt fantastiska skimmer, och den ser ut och beter sig ungefär som jag är van. Jag tar på den med en lite kortare, liten platt pensel. Och, åh herregud, kolla bara. Oj, oj, oj. Nej, vad fin. Okej, den här silvriga var sjuk. Min vän Angelica Nyqvist, hon och jag pratade igår, och då hade hon gjort sin sina video, den kom med FedEx igår, och vi pratade om den här silvriga. Oh lord mamma, jag har inte sett hennes video än, jag ska gå och göra det direkt när jag har redigerat den här videon klart, men oh my god, vad fin, fenomenalt jävla fin, hörni. Okej, alltså den här silvriga är magnifik. Nu tänker jag ta, jag bara svepte av den här förra penseln stora, och så lite av den här gråa, den ljusaste gråa, som för övrigt ser lovely ut. Det är helt otroligt hur otroligt neutrala de har fått till de här. Det är ovanligt måste jag säga. Och de är så mjuka. Och jag lägger den bara här ute, jag vill inte blanda in för mycket av de mörkare, då blir det så jädrans mörkt här inne. Men jag vill inte heller tappa den matta ögonskuggan helt här inne. Holy smokes. Och sen ska vi givetvis testa i den här första looken med så mycket skugga vi kan. Den här ljusaste. Och då lägger jag... Oj! Kolla pigmenteringen. Jag lägger den först. Här på inre delen. Den kommer jag säkert få bättra på när jag har gjort min basen. But it's fine. Jag bara bländar ut den här lite. Jag fixar till det sen när basen ligger på. Och jag vill också säga någonting annat som de gör som är ganska unikt. Jag har inte varit försiktig. Jag vågade inte göra min ögon eller min bas innan. Det har ramlat ner lite grann av det silvriga. Men det var liksom det jag tröttnade och bara blappade på. Men alltså det svarta typ inte ramlat ner alls. Och det är helt otroligt faktiskt. För en sån här kollektion. Eller vad man ska säga. Vi ska definitivt testa lite mer saker. Vi kommer ju hinna testa fler saker i den här videon as we go. Men jag tror att jag inte kan hålla mig från Macroblade Liquid Liner är det här. Det här är alltså den flytande eyelinern. Och om ni har följt mig vilken tid som helst, så vet ni att någon av min superhjältekraft kommer ifrån liquid eyeliner. Jag älskar att göra eyeliners och jag gör det otroligt snabbt. Och är det en bra eyeliner så snackar vi färdigt. Och det här är en, det står Pro Flow Precision Eyeliner. Den är inte jättesmal och den ser, oh jädrar vad pigmenterat.
Låt oss hoppas att den inte blöder. Inte för att det kommer synas supermycket när jag gör det här. Men vi får se helt enkelt. Jag tar i alla fall nu och gör en eyeliner. Och så ska vi se om jag kan... Nu har jag ju skrytit om mina skills. Och då vet vi allihopa att det inte kommer bli något bra. Men we will try. Jag börjar längst in. Åh jävlar. Okej, om den här håller hörni. Då är det här min nya favorit eyeliner. Den täcker skimret, vilket är fantastiskt. En del blir fläckiga vid skimret. Den är också sjukt pigmenterad, inte så att det rinner. Och den ser inte ut att blöda någonstans. Men den liksom, det blir smidigt, det glider på ögat på ett sätt som jag verkligen tycker om. Jag gör det andra också. Nu när liksom inket har försvunnit lite grann, om man säger, jag skakar ner lite ny, så är den inte riktigt lika pigmenterad för att täcka det här skimriga. Och det silvriga är också, och nu kladdar jag lite i mitt innerkorn, men det tar jag bort sen. Nu ska jag bara se om den liksom, nej den tar nog inte med glittret. Så den plockar nog inte upp skimret liksom, men wow, om den här håller fint. Och den torkar ner matt, för det gillar jag. Eller i alla fall semi-matt. Då kan det här vara en ny eyeliner-favorit, ärligt talat. Den var så himla lätt att jobba med. Och ja, it looks really cool. Jag sätter på mig på lösögonfransarna nu, gör min bas. Och sen så får ni se hur looken ser ut innan vi fortsätter med nästa. Men okej, nu har jag satt på mig en supersnabb bas. Nu ska vi göra klart ögonen. Nu ska vi då ta fram den här först. Det här är Natasha Denona's Draw and Diffused Eyeliner Brush. Och det här tror jag på. Oj, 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 jag tror på det här. Det här är alltså en liten penselbrush. Blup, blup, blup. Och en snedskuren pensel som jag tror blir perfekt. Och jag börjar med den här snedskurna. Nu ska vi se. Vet du vad vi kan göra först? Vi ska göra det där steget alldeles strax. Men först så ska jag ta den här. Det här är då deras Macro Tech Eye Crayon. Och den ska jag måla i hela ögat. Jag vill verkligen ha det här supersotad. Och jag hoppas att den här är så krämig som som den ser ut att vara. Det är en gelpenna som man inte kan skruva på. Man får vässa den. Sen tar jag en liten spegel. Och sen ska jag måla svart i hela ögat. Okej, så krämig. Jag behöver inte dra ner ingenting. Sen drar jag bara ett lite grann precis under ögat. Alltså gud, så löjligt krämig hörni. Den liksom gled på helt fantastiskt. Och som jag misstänkte, så är de jättekrämig själva här. Sen så tar jag själva, vad ska man säga, penna, eller ja, jag tar lite eyeliner på själva den här. Och sotar. Innan jag gör någonting annat så låter jag den här stena eller fastna, vad säger man? Att den liksom ska torka ner så att vi ser om den är väldigt kladdig. Men otroligt lätt att jobba med. Alltså otroligt. Jag tar bara samma pensel med lite av den här. Jag tror att jag tar en ljusare gråa faktiskt. Jag kanske blandar de två gråa. Och drar lite längst med så att det blir lite av en gradient. Så att det som inte blir tvärsvart längst ner. Men jag vill inte heller dra ner den för långt, om ni förstår, utan jag vill ha precis upp under ögat. Ja, ja, hittills så är jag ju helt klart såld på den här kollektionen. Det får man ju verkligen säga. Jag tar lite ut den allra ljusaste matta och förstärker det här som jag la i inner corner om man vill. Jag kan göra lite grann bara för den här sakens skull, så kan man lägga lite ut av det matta precis här uppe under brynbenet. Också för att ljusa upp ifall att man har dragit upp det svarta lite för långt. Så kan man liksom sota upp det där. Alltså första looken complete. Jag älskar en svart sotning. Jag är inte typen som använder svart ögonskugga super mycket. Men den här är 10 000 000% fin. Älskar. Så himla bra verkligen. 10 av 10 möjliga poäng. Nu ska jag... Ja, jag är färdig med den här looken. Låt mig sminka av mig. Och så börjar vi om så att ni får se ytterligare en look med hela Smoke in a Vision
Så, nu har jag tvättat bort sminket. Jag har lite svart kvar i ögat som får sitta där helt enkelt. Nu är det dags för nummer två. Nu tror jag att vi ska göra någonting brunt med de här. Och paletten givetvis. Jag har tagit ögonskuggsbasen igen. Det här är då återigen Natasha Denona. Jag har inte satt den, men den är lite creasad för det var några sekunder sedan jag fick ut det. Och jag tänker börja med ögonskuggspalettos. Jag tänker börja med den här allra ljusaste vita och sätta den på hela locket. Jag tror jag ska ha en fluffigare pensel. Jag tar den vita bara som en ögonskuggsbas, eller vad ska man säga, för att fästa ögonskuggsbasen. Den är väldigt ljus och på mig, alltså den är väldigt pigmenterad och på, till och med på mig så blir den väldigt ljus. Men jag ska jobba mycket med gelprodukterna nu, så jag vill inte att de ska blanda sig med ögonskuggsprimern. Men jag vill använda ögonskuggsprimern ändå, så att det verkligen sitter. Jag gillar att jobba på det helt enkelt, både hur man jobbar och efteråt. Så jag sätter den där då på hela locken, inte jättenoga. Sedan kommer jag ta den här gel eyelinern, och det här är Work och Set då i brown. På en snedskuren fluffig pensel. Även den här ser extremt pigmenterad ut. Och lägger den, jag stampar den i ytterkant och i innerkant. Och jag gör ett öga i taget även här, eftersom jag inte vill att den ska torka ner för mig. Och anledningen till att jag tagit den lite fluffiga för att man får en lite mjukare applikation right out of the gate, så att säga. Oj, oj, oj. Jag ska göra något relativt mjukt, men som sagt, kollektionen är ju svart och sotig, men jag gillar ju också brunt och varmt. Och jag vill visa er all the elements of this collection. Det är jättekul att jobba med färgade eyeliners, tycker jag. Har alltid tyckt det, för det är så himla enkelt att jobba med och det blir så himla fint. Och det sitter, har ni oljiga lock, then this is the place to be. Jag skrapar av min sån här liten så att den inte blir så pigmenterad, och sen jobbar jag den lite uppåt. Man får som sagt jobba ganska fort. Och sen här uppe så suddar jag ihop dem lite grann. De här eyelinerna torkar ner jättefint och på ett väldigt, inom ett väldigt rimligt tidsspann. Bara av att ha börjat leka med de här två färgerna, svart och brun, så kan jag säga att de här bruna, eller de här eyelinerna, de torkar ner på ett väldigt snabbt sätt, men på en, alltså det är ett rimligt snabbt sätt. Man hinner fortfarande jobba om man jobbar på ett öga i taget. Och man hinner fortfarande liksom blända ut dem ordentligt utan att man, jag har glömt lite här, säger jag. Eller det är lite där. Nej, men jag liksom tycker att de torkar ner på en rimlig startsträcka, så att man inte behöver stressa röven av sig. Men man behöver inte sitta och vänta på dem liksom. Och ju tunnare lager man gör såklart, desto fortare kommer det såklart att torka. Otroligt fin neutral brun, alltså inte varm någonstans, men inte heller grå, utan det är en neutral brun, precis som jag gillar en riktigt god brun liksom. Superfin. Nu ska jag ta den här, jag ska sätta på locket så att jag inte torkar ut den bruna, skruva på ordentligt. Sen kommer jag ta nude, som jag satt och tittade länge på, gud vad ska jag använda den här till? Ska jag verkligen beställa hela bandlet? Men det blev ändå billigare även om jag hade valt bort den här. För det här är en av få saker som jag är lite såhär, gud vad ska jag ha det till? Men jag tror, av att ha tittat på lite videor, och nu när jag lekt lite med de andra färgerna, jag tar en fluffig pensel igen, att det här är en helt perfekt ögonskuggsbas. Alltså inte på hela locket kanske, men en perfekt för pigment och sånt. Det jag nu gör är att jag tar lite av den här på en fluffig pensel igen. Lite grann i taget bara. Nu jobbar jag på båda ögonen samtidigt för att det inte är ett lika stort yta. Och jag vill fördela pigmentet lite grann. Mitt på locket. För jag ska ha den här silvriga här i mitten, tänkte jag. I paletten då. Nu kommer jag ta samma fluffiga pensel så det inte blir lika intensivt. Men den här är så intensiv. Oj vad fin. Och så bländar jag in i den här på hela eyeliner. Men ni har nog inte sett de sista videorna när jag har blåa naglar än. Men jag är så nöjd med mitt nya sätt. Och sen bländar jag som sagt det här ovanpå. Och här ser ni ju otroligt stor skillnad på att smacka på den med ett finger eller platt pensel. Eller att bara mjuka in den så här otroligt fint bara på i stort sett ingenting. Jag kan säga att de här gel eyelinerna
har torkat ner. De här kommer sitta som berget. Perfekt alternativ om ni vill ha en riktigt long lasting ögonskugga. I love it. Jag har redan gjort basen, så att jag behöver inte stressa om det. Jag påminner er återigen, stäng era gel eyeliner burkar. Oavsett mörker så torkar de ut sjukt fort. Jag ska använda den bruna här. Det här är alltså Macro Tech Eye Crayon. Jag hoppas att den bruna är lika krämig som den svarta. Så himla fin förpackning oavsett. Och den kommer jag lägga i hela mitt öga. Och sen kommer jag också ta den här nu. Jag har redan använt penseln, men jag har inte använt den. Nu ska vi se. Den så jättemycket, så jag tar den snedskurna nu. Och lägger lite under ögat eftersom jag inte har. Nu ska vi se. Någon brun ögonskugga. Så fokuserar jag med den här även under ögat. Jag lägger ut det på båda ögonen. Den här bruna är betydligt mer rödbrun. Eller vad man ska säga. Den är inte direkt varm, men den är lite mer cocoa. Den är lite mer varm choklad än vad den är. Nu har jag lite svart på den här penselbrushen. Så det blir lite kallare under ögat som ni kommer se. Älskar det här mässiga alltså. Och absolut inte, eller sist men absolut inte minst så tar vi då. Oj vad den här är pigmenterad alltså. Den här inre. Holy smoly. Gud, jag har gått igenom typ 6000 borstar. Jag bara tar ny hela tiden. Helt fantastiskt. Jag bara sätter på mig ett par lösögonfransar igen. Så ni får se hur det ser ut. Och där är look nummer 2 färdigt. Alltså alla gel eyelinerna känns i alla fall helt fantastiska. Det blir jättespännande att se hur de här kommer hålla upp och hur lång tid det tar för dem att torka etc. Men det känns bra. Samma sak med kajalerna, jättefina. Ögonskuggorna hittills, inga konstigheter. Men jag tänker nog ändå att vi måste testa lite till. Och vad sägs som en mer sotad vinge kanske. Åh herregud, jag filmade en stund men jag filmade tydligen inte. Så nu har jag tagit bort en till och börjar om. Nu tänkte jag göra en, så jag har redan hunnit använda den här lite grann. Men det här är den sista produkten som vi inte hunnit testa än. Och det är Macro Tech Eye Crayon i Burgundy. Och jag tänkte att vi skulle göra en svart sotad liner med burgundy inslag. Och jag kommer börja med burgundy eftersom det är en kajal och sen lägga på det svarta. Så jag lägger helt enkelt det längst med hela vägen ner. Det är inte dödsviktigt att det är hela vägen ner eftersom jag tänkte sota med svart längst ner, men ändå det. Och sen lägger jag den ganska långt upp. Jag har redan satt mitt lock med den ljusa ögonskuggan och ögonskuggsbasen som tidigare. Och sen en ganska fin liner. Och det här tror jag kommer ge en superfin burgundy tint. Så jag lägger den ganska långt upp för att jag som sagt ska kunna lägga det svarta under. Sen tar jag penseln då som är med i det här kittet och börjar och sotar den. Här var en ögonbajs. Jag tror jag tar sotningssidan. Det här kan man göra med vilka färger man vill. Men jag älskar ju allt som är rött och lila. Så burgundy is really good. Jag kan säga att de här kajalpennorna är helt fantastiska faktiskt. Jag är riktigt, riktigt mesmerized av hur bra de jobbar. De är fina i konsistensen, de torkar som sagt inte precis som gelinerna speciellt fort, men inte så långsamt att man måste vänta in dem. Och man kan göra så mycket roligt med en kajal. Man måste vara så mycket duktigare på att använda kajaler. Jag tror någonting som det är. Efter första steget ser det alltid lite galet ut. Nu ska jag gå in med ögonskuggspaletten och pennan. Nej, ingen penna. Penseln. Och jag kommer ta den snedskurna sidan. Där den svarta är. Och nu är det då lite mer noga givetvis vart jag applicerar den. Och hur jag applicerar den. Men eftersom jag vill att det ska vara en svart sotning med burgundy inslag.
så börjar jag med att trycka den längst ner i fransroten. Och när jag gör det här så tycker jag att det ramlar ner lite grann produkt. Och det är helt okej, jag slår bara bort den igen. Men som sagt, jag vill ju att jag ska ha en svart eyeliner med burgundy-inslag. Så längst ner i fransroten. Jag hade givetvis, om jag hade velat, kunnat börja med en svart kajal eller svart gel-liner. Och sen burgundy-kajalen. Men jag vill testa ögonskuggan mer. Det finns ju så många sätt att göra eyeliner-stiler på och så. Men jag gillar den här, jag har gjort så many times before. Någonting som jag gör på min ögonform är också att hitta socken här, där jag trycker in här nu. Och dutta till lite extra färg här. För att när jag tittar rakt fram sen så vill jag att eyeliner ska synas. Och på min ögonform så är det det som behöver göras. Jag har inga regler när det kommer till sotningar. Jag tycker att sotningar kan vara jättefint, supermässig och jättenit och väldigt bra. Det enda jag har när jag gör en sån här eyeliner look, som jag gjort 1000 gånger här på kanalen, men kanske inte så här mörkt, det är att den nedre delen utav själva eyelinern, alltså den här delen, att den är något sån här rak. Jag vill inte ha den blurrig eller sotad. Och kan jag inte få till det med skugga, så gå in med en penna tycker jag, eller en vanlig eyeliner. Man kan 100% slappa på ett par fransar, lite mascara, allt det, och vara färdig, men you guys know me. Jag kommer ta den här silvriga, väldigt lätt på en fluffig pensel, och svepa över hela mitt lock. Det får gärna gå ihop med eyeliner, men jag gillar bara när det är något litet, och jag fokuserar på den här inre delen och drar utåt. Jag hoppas att ni ser hur lätt jag är. Jag sätter liksom majoriteten av färgen och sen fadear jag uppåt. Det här är lite riskabelt att göra när man har gjort sin bas innan. För att när man jobbar med ett skimmer och en fluffig pensel, då är oddsen att det flyger omkring ganska stort. Men för mig som ett bara ska hänga med, och ni vet att jag brukar göra min bas först, så för mig är det oftast inget problem. Men eftersom jag har tagit bort ögonsminket några gånger liksom. Och sen vill jag bara ha det så här. Och det får gärna vara ner på eyelinern om det är så. Jag tycker bara att det ska inte vara alldeles för mycket. Just a smidge. Och den här skimriga är verkligen fantastiskt fin. Den svartaste, den skuggan är, alltså den svarta ögonskuggan är den svartaste skuggan som jag någonsin har använt. Och där har ni den sista looken med den här kollektionen. Alltså, även om det här är mer, det ska jag vara ärlig med att säga, att det här är mer av en stödkollektion för mig, med andra ord. Alltså jag vill gärna blanda in lite annat, jag vill använda både gel-linerna och kajalerna till andra looks, inte bara så svarta sot och så. Så tycker jag att det är en fantastiskt fin kollektion, jag är chockad över hur mycket jag tycker om dem. De här gel-linerna kommer jag att använda massor, det är på riktigt, och då har jag inte hunnit testa dem över tid och se hur de torkar upp och så. Men det är en av de bättre jag har testat på många år. Älskar också kajalerna. Den flytande, nu ska vi se om jag får upp alla produkter. Den flytande eyelinern, den tror jag på. Jävlar vad jag tror på den. Den tror jag kan bli riktigt bra. Jag ser fram emot att testa den mer. Ögonskuggspaletten, alltså får ni möjligheten. Jag vet att den finns på Sephora nu, jag har länkat alla produkter här nere. Alltså jag tror, det här tror jag på. Jag tror att ni kommer tycka om den, speciellt som en stödkollektion. Så att jag hoppas att ni har gillat de här looksen, hörni. Jag har haft jättekul att göra dem. Jag hoppas att ni som sagt har gillat den. Glöm inte bara att trycka tummen upp, den här videon har tagit lång tid att göra. Det skulle betyda jättemycket för mig. Prenumerera om du inte redan gör det. Så syns vi igen snart. Hejdå!